Nu ska jag visa hur man ställer om klockan på en motorvärmarstolpe av den här typen. Till exempel från sommartid till vintertid. Man håller in både plus och minus här i några sekunder. Tills klockan börjar blinka. På den vänstra stegar man neråt och på den högra plusset stegar man uppåt. Och man håller in knappen, stegar den 10 minuter i taget. Och enskilda tryck så är det minuter. Så, nu kan ni det.